Hallå, hallå! Och välkomna allihopa till Gummifabriken. Lars Alkner heter jag, är kulturchef och idag har vi lite inflyttningsfest för biblioteket. Och då firar vi det med både att prata med författare och så har vi dansband. Och vi har banditerna på scenen här. Och det är ju ett speciellt tillfälle att de första fyra låtarna ni kommer få höra är helt nyskrivna. Det här är första gången någonsin de spelas live och det blir för er. Och det är ju fyra låtar som Peter Nord har skrivit. Ni kanske känner honom från Gläntan när jag jobbar. Ja, ja. Och han kommer hit vid tre tiden sen för att se hur det går för er. Och texterna är ju skrivna av fyra författare. Och tre av dem är här. Vi har Katarina von Bredow som står någonstans här. Där borta. Magnus Utvik. Står där borta också. Hanna Hallgren. Är här också. Och sen är tyvärr har Johanna Tudell blivit sjuk, men hon hälsar så mycket och hoppas att ni ska få en rolig dag. Och den här skivan går att köpa för 50 kronor. Man kan även köpa affisch för 10 kronor. Antingen ute i lånedisken här, eller så kommer jag in mot slutet av dansen om det är någon som vill köpa med en låne. Men ute i lånedisken på Bibblan kan man köpa den här skivan för 50 kronor. Och de finns på Spotify också. Nu hoppas jag att ni har haft en god lunch och att ni ska få två riktigt roliga timmar här. Och sen lämnar jag över scenen till banditerna. Kramas lite. Ja. Får man gärna ta ibland och kramas.
mysigt. Och fina ni är allihopa. Jätteroligt. Det blir lite mer upptempo. Nu kan man faktiskt röra på sig lite mer om man vill. Så nu kör vi det. Och Hanna Hallgren och Johanna Tidell. En stor applåd för dem!